Jag heter Luke, är 32 år gammal och jag växte upp som den osynliga sonen. Medan min bror Matthew solade sig i rampljuset av mina föräldrars beundran dröjde jag mig kvar i skuggorna och samlade akademiska prestationer som samlade damm. I åratal finansierade jag i hemlighet min familjs livsstil medan Matthew fick äran. Just den där söndagsmiddagen, när min far hånade, du kommer aldrig att bli lika bra som din bror. Något inom mig brust äntligen. Jag reste mig upp, skakade händer och sa ord som hade byggts upp i årtionden. Innan jag delar med mig av vad som hände sedan, lämna en kommentar och låt mig veta varifrån du tittar och tryck på prenumerera om du någonsin har känt dig överskuggad av någon annans glans. När jag växte upp i en förort till Boston var jag alltid Matthews lillebror. Från mina tidigaste minnen runt 6 års ålder var mönstret redan etablerat. Matthew var 5 år äldre, naturligt atletisk, med en lättsam charm som drog människor till sig. Han hade vår fars breda axlar och vår mors vinnande leende, medan jag var mindre, mer reserverad med ett eftertänksamt uppträdande som ofta misstogs för blyghet. Min bror dominerade varje familjefotografi, alltid centrerad, alltid strålande, medan jag stod tafatt i kanterna. På skolbilderna visade Matthews självsäkra flin perfekta tänder, medan mitt avslöjade det nervösa leendet hos en pojke som försökte för hårt för att synas. Skillnaden mellan oss var aldrig tydligare än under födelsedagar och helgdagar. På min 8-årsdag fick jag ett enkelt naturvetenskapligt kit, medan Matthew, vars födelsedag var 3 månader tidigare, hade fått en helt ny maintainbike som kostade 4 gånger så mycket. När jag packade upp min present rufsade mamma till mitt hår och sa: den passar dig, älskling. Du gillar alla dina smarta sakerna. Samtidigt var pappa ute och hjälpte Matthew att justera sadeln på sin glänsande cykel. Samma år kom julafton med en PlayStation med 6 spel till Matthew. Jag köpte 2 böcker och ett schackspel från lågprisbutiken. När jag så besviken ut sa mamma: böcker varar längre än tv-spel, Luke. Vi tänker på din framtid. Men jag visste sanningen. Mattids lycka betydde helt enkelt mer. I 4:e klass upptäckte jag min egen styrka i skolan. Mitt betyg kom hem med raka aspbetyg och jag presenterade det stolt vid middagen. Pappa tittade på det och nickade. Bra jobbat, grabben. Sedan vände jag mig omedelbart till Matthew. Hur var fotbollsträningen idag? Mina perfekta betyg förväntades, inte firades. Matthews mediokra prestation på planen motiverade 20 minuters livlig diskussion. Jag försökte ändra taktik. Om studierna inte imponerade på dem, kanske sporten skulle göra det. Jag gick med i juniorlaget i baseball och spenderade timmar med att öva på min sving på bakgården. Efter 3 veckors träning gick jag fram till pappa en lördagsmorgon. Vill du hjälpa mig att öva på pitching? Frågade jag hoppfullt. Han tittade på sin klocka. Förlåt, kompis. Matthew har en övningsmatch om 30 minuter. Jag lovade att jag skulle titta. Då lämnade mig stående på gården med vanten i handen. I 5:e klass förstod jag min position i vår familjehierarki. Jag var reservsonen, försäkringen. Om Matthew misslyckades, hade den åtminstone inte mig som sitt förstahandsval, men bättre än ingenting. Denna insikt kom inte som en dramatisk uppenbarelse, utan etablerade sig snärare i mitt medvetande som ett långsamt, kraftigt regn som blötlägger jorden. Den sommaren upptäckte jag datorer på det lokala biblioteket. Fru Vitaker, bibliotekarien, lade märke till min fascination för kodningsböckerna och visade mig grundläggande programmering på bibliotekets föråldrade dator. Du har en naturlig fallenhet för det här, sa hon till mig efter att jag bemästrat enkla kommandon på bara en eftermiddag. Hemma berättade jag entusiastiskt för mina föräldrar om kodningen. Mamma låg frånvarande medan hon vek tvätt. Det var snällt, kära du. Pappa var mer direkt. Datorer är för barn som inte kan komma med i laget. Luke, varför försöker du inte hårdare på sport? Den kvällen tillbringade de middagen med att diskutera Matthews framtidsutsikter för universitetsfotboll året därpå. Han gick bara i 8:e klass, men tränarna lade redan märke till det. Till min 11-årsdag bad jag om en dator. De där grejerna är dyra, sa pappa och rynkade pannan. 3 månader senare köpte de en specialiserad träningsutrustning till Matthew som kostade dubbelt så mycket som en vanlig dator skulle ha. När jag påpekade detta sa mamma att Matthew behövde den här för sin framtida Luke.
Hans talanger skulle kunna ge honom ett universitetsstipendium. Jag drog mig längre tillbaka in i teknikens värld och tillbringade eftermiddagar på biblioteket, där MRS Vitaker gav mig extra datatid. Jag lärde mig JavaScript och HTML och skapade enkla webbplatser. När jag var 12 år märkte eller brydde sig ingen hemma. I 7:e klass kvalificerade jag mig för distriktets vetenskapsmässa med ett datorprogram som förutspådde vädermönster. Jag tillbringade veckor med att finslipa min presentation i hemlighet i hopp om att detta äntligen skulle få mina föräldrars godkännande. Kvällen före mässan påminde jag dem om morgondagens evenemang. Åh älskling, Matthew har en stor match imorgon, sa mamma ursäktande. Scouterna från State University kommer att vara där. Men det här är viktigt, protesterade jag. Jag skulle kunna vinna hela tävlingen. Pappa klappade en hand på min axel. Luke, det kommer att finnas andra vetenskapsmässor. Den här matchen kan avgöra hela din brors framtid. Nästa dag vann jag första pris. Fru Vitaker var där och tog foton strålande av stolthet. Dina föräldrar kommer att vara så stolta, sa hon. Jag hade inte hjärta att berätta för henne att de inte var där. När jag tog hem trofén placerade mamma den på spiselkransen bara för att flytta den till min sovrumshylla nästa dag när Matthew tog hem en deltagarmedalj från sin match. Scouterna hade inte varit imponerade. Konstigt nog hatade jag aldrig Matthew för något av detta. Han var inte grym eller försökte medvetet överskugga mig. Han levde helt enkelt sitt liv i rampljuset som våra föräldrar skapade för honom. Ibland erkände han mina prestationer med en bra jobbknäpp eller himlade med ögonen när våra föräldrar var särskilt uppenbara med sin favoritism. I slutet av grundskolan hade jag slutat försöka tävla om uppmärksamhet. Istället kanaliserade jag min energi på att utveckla färdigheter som så småningom skulle bli min flyktväg. Medan Matthew samlade troféer som belamrade vårt vardagsrum, samlade jag kunskap som en dag skulle låta mig bygga ett liv långt ifrån deras avfärdande skuggor. Gymnasiet markerade en betydande skillnad i de vägar Matthew och jag följde. Medan jag började första året som en redan skicklig programmerare vid 14 års ålder var Matthew på väg till State University med ett fotbollsstipendium. Hemstadshjälten vars avfärd motiverade ett reportage i lokaltidningen. Våra föräldrar gjorde om Matthews sovrum till en helgedom efter att ha lämnat college. Troféer, tidningsurklipp, lagfoton och memorabilia täckte varje yta. Samtidigt förvarades mina akademiska certifikat och tävlingspriser i en Manila-mapp i pappas arkivskåp. Vi vill inte få Matthew att må dåligt när han besöker oss. Mamma förklarade när jag frågade varför mitt senaste certifikat från kodningstävlingen inte visades. Under mitt andra år utvecklade jag en programvara för elevhantering som skoldistriktet faktiskt köpte för $5,000. Lokaltidningen publicerade en liten artikel om det på sidan 17. Jag klippte ut den och tog med den hem i hopp om lite erkännande. Pappa skummade igenom den medan han tittade på TV. Datorer, va? Bra hobby, grabben. Samma vecka gjorde Matthew den vinnande touchdownen i en konferensmatch och våra föräldrar körde 6 timmar för att vara där, vilket lämnade mig ensam hemma över helgen. Den november samma år förändrades allt när Matthew drabbades av sin första allvarliga knäskada. Våra föräldrar var förkrossade och betedde sig som om en nationell tragedi hade inträffat. Mamma grät i dagar. Pappa tillbringade timmar i telefon med universitetstränare och läkare för att söka andra åsikter. Jag försökte trösta dem, lagade middag en kväll när de kom tillbaka utmattade från ett besök hos Matthew på University Medical Center. Jag gjorde lasagne, meddelade jag när de kom in genom dörren i hopp om att lätta deras börda. Inte hungrig, muttrade pappa och gick rakt mot spritskåpet. Matthew kanske behöver opereras, sa mamma som om jag inte hade sagt något alls. Hela hans framtid kunde vara förstörd. I veckor fungerade vårt hus som en begravningsbyrå. Jag försökte få kontakt med dem under denna svåra tid och tänkte att deras sårbarhet kunde öppna en dörr för oss att komma närmare varandra. En kväll satt jag bredvid mamma medan hon sorterade igenom sjukförsäkringspapper. Behöver du hjälp? Jag är ganska bra på att organisera informationen jag erbjöd. Hon klappade min hand frånvarande. Det här är vuxengrejer, Luke. Varför går du inte och spelar på din dator? Jag var 16, inte 6. Men avfärdandet var typiskt. I deras ögon förblev jag ständigt barnslig, oförmögen att bidra med något meningsfullt till familjekriser.
Matthew återhämtade sig så småningom efter operation och sjukgymnastik och återvände till fotbollen säsongen därpå. Han var dock inte riktigt samma spelare. Hans legendariska snabbhet hade minskat och scouter började leta någon annanstans efter sin nästa stjärnrekryt. Samtidigt blomstrade jag akademiskt. Vid andra året på gymnasiet tog jag avancerade kurser och högskolekurser samtidigt. Min studievägledare, Mr. Brennan, blev min största förespråkare och insåg potential som mina föräldrar aldrig såg. Du borde söka till MIT, föreslog han under ett planeringsmöte för högskolan. Dina programmeringskunskaper är mer än exceptionella. Jag har aldrig sett något liknande på 30 år av utbildning. Med Mr. Brennans uppmuntran sökte jag till flera toppteknikprogram, inklusive MIT. Den dagen det tjocka antagningsbeskedet kom tillsammans med ett rejält meritstipendium. Jag kände ett flyktigt hopp om att kanske denna prestation äntligen skulle registreras hos mina föräldrar. Vid middagen lade jag antagningsbeskedet bredvid min tallrik. Jag kom in på MIT. Tillkännagav jag under en sällsynt paus i samtalet om Matthews framsteg inom sjukgymnastik. Fullt stipendium. Mamma tittade på brevet. Massachusetts. Det är väldigt långt borta. Pappa rynkade pannan. Är det inte dit? Det är ett fullt stipendium, upprepade jag. Det betalar för allting. Ja, det är trevligt, sa mamma och återgick till sin måltid. Och, sa jag det? Mattis tränare tror att han kanske är redo för vårträningen. Resten av middagen fortsatte med uppdateringar om Matthews milstolpar i återhämtningen. Mitt antagande till MIT, kulmen på åratal av självgående arbete, krävde mindre diskussion än Matthews förmåga att gå i trappor utan att rigga ihop. När min gymnasieexamen närmade sig fortsatte Matthews fotbollskarriär sin långsamma nedgång. Han spelade fortfarande, men startade inte längre varje match. Våra föräldrar verkade personligen sårade av denna utveckling, som om hans minskade speltid återspeglades på dem. Veckan innan jag åkte till MIT kom Matthew hem över en helg. Vi befann oss ensamma på bakgården, han skrattade på en öl, jag stirrade på stjärnorna och tänkte på min förestående avresa. Grattis till MIT, sa han plötsligt. Det där är majorlig grejer. Förvånad över bekräftelsen nickade jag bara. Tack, då fattar inte. Han fortsatte att gestikulera mot huset där våra föräldrar tittade på TV. Vad du än gör, hur smart du är, det kommer de aldrig att göra. Det spelar ingen roll. Jag ljög. Matty tog en lång klunk öl. För vad är det värt? Jag tror att du fick det bättre erbjudandet. Den här fotbollsgrejen, han gestikulerade mot sitt knä. Det är bara tillfälligt. En rejäl smäll och det är över. Va? Du har den där hjärnan som bara för alltid. Det var det ärligaste samtalet vi någonsin haft. En kort kontakt innan våra vägar skildes ytterligare. Jag åkte till MIT 3 dagar senare och kände både en enorm lättnad över att undkomma mina föräldrars likgiltighet och den djup sorg över att deras godkännande fortfarande betydde något för mig trots allt. Den avfärden markerade början på min sanna självständighet, en separation, inte bara fysisk utan även känslomässig, från den giftiga familjedynamiken som hade format mina tidiga år. När bussen körde iväg från vår hemstad gav jag mig själv ett tyst löfte om att bygga ett liv så framgångsrikt att inte ens de kunde ignorera det. MIT förvandlade mitt liv. För första gången, jag var omgiven av människor som talade mitt språk och värdesatte mina förmågor. Campuset surrade av innovation och jag kände att jag äntligen hade hittat min naturliga livsmiljö efter år i främmande territorium. Min rumskamrat från första året, Derek, var den första personen som någonsin tittade på mig med genuin beundran. Skrev du den här koden från grunden? Frågade han efter att ha sett ett av mina projekt. Du det där är galet. De flesta sistaårselever skulle inte kunna göra det här. Hans reaktion var så främmande för mig att jag först misstänkte hån, men hans respekt var uppriktig. Den första av många bekräftelser jag skulle få i den här nya världen. Medan jag blomstrade fortsatte Mattis bana nedåt. Under min första termin satt han bänkad för de flesta matcher. Vid Thanksgiving, när jag kort återvände hem, var förändringen hos honom märkbar. Han hade gått upp i vikt, såg ständigt trött ut och drack mer än jag mindes. Hur är det med fotbollen? Frågade jag försiktigt över överbliven kalkon. Det är bra, svarade han kort med en varnande blick mot våra föräldrar.
Senare trängde mamma mig i ett hörn i köket. Matthew har det tufft. Tränarna uppskattar honom inte. Skulle du kunna prata med honom? Han verkade så vilsen. Ironin gick inte obemärkt för mig. Efter år av att vara den osynliga sonen förväntades jag plötsligt fixa det gyllene barnet. Ändå försökte jag få kontakt med min bror, men han avledde varje samtal med påtvingad glädje när våra föräldrar var i närheten. Tillbaka på MIT kastade jag mig in i mina studier och sidoprojekt med förnyad intensitet. Vid andra året på skolan hade jag fångat uppmärksamheten hos flera professorer som bjöd in mig att gå med i deras forskargrupper. Professor Harrington blev särskilt engagerad i min utveckling, kopplade mig till branschkontakter och uppmuntrade mina entreprenörsinstinkter. Du har något speciellt, Luke, sa han till mig efter att ha granskat mitt förslag till ett nytt molnsäkerhetsprotokoll. Du ser lösningar där andra inte ens känner igen problemen. Den våren ringde mina föräldrar med nyheten att Matthew hade hoppat av college 3 månader före examen. De var förkrossade, deras röster tunga av en sorg de aldrig hade uttryckt över någon utmaning i mitt liv. Han kommer hem för att reda ut saker, förklarade mamma med darrande röst. Alla dessa år av löften. Jag förstår bara inte vad som gick fel. Jag ber tillbaka det uppenbara svaret att de hade ställt omöjliga förväntningar på honom. Samtidigt som jag skyddade honom från alla konsekvenser. Istället mumlade jag sympatiska klichéer och lovade att besöka honom snart, ett löfte jag inte hade för avsikt att hålla. Mitt sista år på gymnasiet gav mig mitt första seriösa försök till entreprenörskap. Med professor Harringtons vägledning utvecklade jag en cybersäkerhetsapplikation som lockade till mig såddfinansiering från ett riskkapitalbolag i Boston. De första $50,000 kändes som en bekräftelse på allt jag hade arbetat mot. När jag ringde hem med nyheterna svarade pappa. Det var trevligt, grabben, sa han distraherat. Lyssna, Matthew fick jobb på Hendersons bilhandlare. Biträdande försäljningschef. Kan du tro det? Saker och ting vänder äntligen. Kontrasten var skarp. Min första stora professionella prestation kontra att Matthew fick en ingångsposition genom pappas golfkompis. Ändå, i vår familjs ekonomi, berättigade Matthews jobbet firande. Medan min finansiering knappt erkändes, reducerade jag kontakten med min familj till månatliga samtal inför examen. Under dessa samtal erbjöd jag minimal information om mitt allt mer framgångsrika liv samtidigt som jag fick detaljerade uppdateringar om Matthews vardagliga prestationer på bilhandlaren. Vid sista året på gymnasiet hade jag sålt min säkerhetsapplikation till ett större teknikföretag och använde intäkterna till att finansiera en mer ambitiös startup inriktad på artificiell intelligensapplikationer för finansiella tjänster. Jag var 21 med fler professionella prestationer än de flesta uppnådde vid 40. Ändå förblev jag hemma den förbisade yngre sonen. Jag tog examen från MIT med högsta betyg. Mina föräldrar deltog i ceremonin, anlände sent och gick omedelbart efter för att undvika bostadstrafik. Under hela den festliga lunch jag hade ordnat dominerade de samtalet med berättelser om Matthews nyligen befordrade befordran till försäljningschef och hans nya lägenhet. Vi är bara så stolta över hur han har återhämtat sig. Mamma sprutade ut ovetande om det absurda i att fokusera på Matthew vid min examen. Alla förtjänar en andra chans, eller hur? Jag nickade mekaniskt, efter att för länge sedan ha lärt mig att det var feodalt att korrigera deras berättelse. Senare samma kväll, efter att de hade gått, hittade professor Harrington mig sittande ensam i examenslången. Familjer är komplicerade, sa han och satt bredvid mig. Men idag handlar det om dig, Luke. Det du har åstadkommit här är exceptionellt och din framtid är bländande ljus. Låtingen dämpade där ljuset. Hans ord stannade kvar hos mig medan jag packade ihop min lägenhet och förberedde mig för att flytta till San Francisco, där mitt växande företag hade etablerat sitt huvudkontor. Jag skulle flytta 3000 meter från min familj och den främsta känslan jag kände var lättnad. En vecka innan min avresa ringde Matthew oväntat. Grattis till examen, sa han. Och det där företaget du startade, det är otroligt, brorsan. Tack, svarade jag, förvånad över hans medvetenhet om mitt företag. Lyssna, fortsatte han med sänkt röst. Då kämpar mamma och pappa. Pappas artrit blir värre och han kan inte jobba heltid längre. Mamma pratar om att skaffa ett andra jobb.
Jag är ledsen att höra det, sa jag försiktigt. Jag vet att det alltid har varit obalanserat mellan oss, men de är fortfarande våra föräldrar. Efter en lång paus fattade jag ett beslut som skulle forma nästa decennium av vår familjedynamik. Jag ska hjälpa till, sa jag. Men jag vill inte att de ska veta att det kommer från mig. Matthew förstod omedelbart. Du vill att jag ska vara mellanhanden. Säg det till dem. Att du gör bra ifrån dig hos återförsäljaren, att du kan hjälpa till med deras utgifter. Varför skulle du göra det? Frågade han. Varför inte bara låta dem veta att du är framgångsrik nu? Svaret var komplicerat. Delvis illvilja, delvis skydd för mitt eget emotionella välbefinnande och delvis acceptans av att ingenting jag uppnådde någonsin skulle vara tillräckligt för dem. Det är bättre så här, var allt jag sa. Och så började vårt märkliga arrangemang. Jag skickade betydande summor varje månad till Matthew, som sedan gav mindre delar till våra föräldrar som sitt eget bidrag. Bedrägeriet tillfredsställde något som var trasigt i mig, vilket gjorde det möjligt för mig att uppfylla familjeförpliktelser samtidigt som jag skyddade mig från deras oundvikliga avfärande av min framgång. Vad jag inte hade förväntat mig var Matthews reaktion. Istället för enkel lydnad uttryckte han genuin tacksamhet, till synes lättad över att äntligen ha något värdefullt att erbjuda våra föräldrar. De ser på mig annorlunda nu, erkände han under ett av våra sällsynta samtal. Som om jag äntligen är den son de alltid velat att jag skulle vara. Ironin var smärtsam men ändå märkligt tillfredsställande. Deras gyllene barn uppfyllde bara deras förväntningar genom mitt osynliga stöd. Under tiden byggde jag mitt imperium på avstånd och tittade på medan de firade Matthews fiktiva generositet. Samtidigt som jag förblev omedveten om mina faktiska prestationer. San Francisco omfamnade mig med möjligheter som överträffade till och med mina ambitiösa förväntningar. Vid 25 hade min AI-finansieringsplattform säkrat stora kunder över 3 kontinenter. Vid 27 tävlade riskkapitalbolag om att finansiera mina expansionsplaner. Vid 29 års ålder förvärvade ett globalt teknikföretag mitt företag för en summa som förvandlade mig från framgångsrik till förmögen, bortom allt jag hade föreställt mig att växa upp i den lilla förorten till Boston. Under hela denna meteorartade uppgång förblev min familj i stort sett omedveten om min framgång. Våra månatliga telefonsamtal fortsatte med förutsägbara mönster, mina avledande frågor om mitt datorjobb, samtidigt som jag fick utstå detaljerade berättelser om Matthews kamp och mindre segrar på bilhandlaren. Samtidigt ökade mitt ekonomiska stöd i takt med att mina föräldrars situation försämrades. Pappas artrit fortskred till den grad att han behövde dyra behandlingar som inte täcktes av försäkringen. Mamma utvecklade högt blodtryck, vilket krävde regelbunden medicinering. Deras blygsamma pensionsbesparingar minskade snabbt på grund av ökande medicinska kostnader. Matthews karriär, i motsats till våra föräldrars lysande bedömningar, var i knipa. Bilhandlaren mötte minskande försäljning och hans position blev osäker. Värre var att han utvecklade ett alkoholproblem som påverkade hans arbetsprestation och avslutade hans uppdrag. Äktenskap. Det är för mycket press, erkände han under ett av våra privata samtal. De tror att jag försörjer dem, bilhandlaren, mitt exempel. Jag kan inte hålla jämna steg med deras förväntningar. Du behöver inte, påminde jag honom. Jag hanterar den ekonomiska delen. Det är inte bara pengarna. Det är sättet de ser på mig som om jag vore deras räddare. Varje gång jag besöker mig berättar de hur stolta de är över mig för att jag ställde upp när det blev tufft, om de bara visste sanningen. Jag ökade mina månatliga överföringar, vilket gjorde att Matthew kunde verka ännu mer generös, samtidigt som jag faktiskt arbetade färre timmar så att han kunde gå på öppenvårdsrehabilitering för sitt drickande. Bedrägeriet blev mer invecklat. Matthew hävdade nu regelbundna bonusar för att förklara större kontantinjektioner när stora medicinska räkningar uppstod. Mitt privatliv led under tyngden av detta hemliga arrangemang. En lovande relation med Alexandra, en briljant mjukvaruingenjör som jag hade träffat på en teknikkonferens, kollapsade efter 6 månader när hon kände min undvikande hållning i familjefrågor. Man pratar aldrig om dem, men den påverkar en helt klart djupt, observerade hon under vårt sista samtal. Jag kan inte tävla med spöken, Luke. Vad du än inte löser med din familj hindrar det dig från att vara helt närvarande här. Hon hade rätt, förstås. Jag började träffa en terapeut,
Det är Marshall, som specialiserat sig på familjetrauma. Våra veckovisa sessioner blev det enda stället där jag erkände komplexiteten i mina känslor, den kvarvarande flocken av barndomsavslag, den bittra tillfredsställelsen av min hemliga ekonomiska kontroll och tomheten i framgång utan genuint erkännande. Du har skapat en situation där du samtidigt straffar dina föräldrar och fortfarande söker deras godkännande. Observerade det Marshall efter flera månader. Genom att stödja dem anonymt bevisar du ditt värde samtidigt som du förvägrar dem möjligheten att erkänna det. De skulle ändå inte erkänna det, argumenterade jag. Kanske, men det här arrangemanget läker det inte. Det vidmakthåller ditt sår samtidigt som det skapar ett nytt. Jag avfärdade hans oro och övertygade mig själv om att status skyddade alla. Mina föräldrar behöll sina illusioner. Matthew behöll sitt godkännande och jag höll mig på avstånd från deras potentiella avslag. Julen i mitt 31:a levnadsår besökte jag motvilligt hemmet för första gången på 18 månader. Huset såg mer slitet ut än jag mindes, små reparationer som försummats på grund av ekonomin trots mina regelbundna bidrag. Inuti hade lite förändrats. Vardagsrummet visade fortfarande upp Matthews bleknade atletiska glans, medan alla bevis på min existens begränsades till några obligatoriska familjefoton. Den mest slående förändringen var Matthew själv. Vid 36 års ålder såg han ett decennium äldre ut med tydliga linjer runt ögonen och en lätt darrning i händerna som han försökte dölja. Trots 3 månaders nykterhet hade åratal av drickande tagit ut sin rätt. Under middagen gav mamma Matthew en present, en dyr klocka. Jag hade faktiskt köpt pengarna som Matthew överfört till henne som kommande från hans senaste bonus. Du jobbar så hårt för oss, sa hon med tårar i ögonen när Matthew obekvämt tog emot klockan. Vi vet inte vad vi gör utan ditt stöd. Pappa nickade allvarligt. Jag har alltid vetat att du skulle göra oss stolta, son. Jag har alltid vetat att du hade det i dig. Matthew fångade min blick tvärs över bordet, hans uttryck en komplex blandning av skam och ursäkt. Senare, efter att våra föräldrar hade gått och lagt sig, satt vi på bakverandan som vi hade gjort år tidigare. Jag klarar inte av det här längre, sa han tyst. Varje tack känns som en knop i veckan. Du har ingen aning om vem som egentligen håller dem flytande. Spelar det någon roll? De är omhändertagna. Det spelar roll för mig. Han stirrade in i mörkret. Hela mitt liv har jag varit deras gyllene barn, men det var inte baserat på något verkligt, bara spott och popularitet. Nu tror de att jag är framgångsrik och generös, men det är inte heller verkligt. Det är bara du. Skulle du hellre vilja att jag slutar? Frågade jag. Nej, de behöver hjälpen. Men jag måste få ordning på mitt liv. Det här arrangemanget, det dödar mig, Luke. Jag är fångad i deras förväntningar precis som alltid. För första gången såg jag tydligt hur våra föräldrars dysfunktion hade skadat oss båda på olika sätt, men lika djupt. Matthew hade krossats under tyngden av omöjliga förväntningar, medan jag hade sårats av deras frånvaro. Vi båda kretsade fortfarande kring deras godkännande och sökte bekräftelse från människor som konstitutionellt sett var oförmögna att ge det rättvist. Insikten förändrade inte omedelbart vårt arrangemang, men det förändrade något fundamentalt i min förståelse av vår familjedynamik. Min bror var varken min fiende eller min rival. Han var ytterligare ett offer för våra föräldrars trasiga värdesystem. Allt eftersom mitt företag fick mer uppmärksamhet blev det allt svårare att behålla min anonymitet med min familj. Mitt fotografi dök upp i teknikpublikationer. Affärsnätverk presenterade segment om mitt innovativa tillvägagångssätt inom finansiell teknologi. Det verkade oundvikligt att min framgång så småningom skulle bli känd för dem. Det ögonblicket kom tidigare än väntat. Tidningen Tech Innovator publicerade ett omslagsreportage med titeln The Future of Finance, Luke Reynolds' Revolutionizing Banking Security. Artikeln beskrev min resa från självlärd programmerare till branschledare, komplett med fotografier och personlig bakgrundsinformation som de hade hämtat från offentliga register. Matthew ringde dagen då tidningen hamnade i tidningskiosker. Den finns överallt, Luke. Någon på återförsäljaren kom in med den. Folk frågar om jag är släkt med dig. Jag kände en konstig lättnad blandad med ångest. Vad sa du till dem? Sanningen. Att du är min briljanta lillebror,
Luke. Jag tror att det är dags att mamma och pappa också får veta. Efter att ha dolt min framgång i åratal gick jag med på det. Kanske naivt föreställde jag mig att de äntligen skulle få se mig, verkligen se mig, och erkänna den väg jag hade slagit, trots deras likgiltighet. Jag bestämde mig för att besöka hemmet följande helg med tidningen i handen, redo för en länge försenad uppgörelse. Majkvällen var ovanligt varm när jag körde in på mina föräldrars uppfart. Huset såg mindre ut än jag mindes. Färgen flagnade runt fönstren trots pengarna jag hade ställt till för underhåll. Matthews lastbil var redan där och jag kunde se silhuetter röra sig bakom gardinerna i vardagsrummet. Jag satt i min hyrbil i flera minuter med tidningen Tekinovator på passagerarsätet som omslag och mitt ansikte reflekterades tillbaka mot mig under rubriken som hyllade min framgång. Efter år av att ha verkat i skuggorna av min familjs medvetenhet var jag på väg att kliva ut i ljuset. Blandningen av förväntan och rädsla fick mitt hjärta att slå snabbare. Mamma öppnade dörren innan jag hann trycka på hennes leende med ansträngningen att låtsas att allt var normalt. Luke, vilken trevlig överraskning. Matthew berättade inte för oss att du skulle komma. Vardagsrummet var precis som jag mindes det. Matthews trofer fortfarande framträdande visade trots att deras matta foton från hans glansdagar gullnade av åldern. Pappa satt i sin fåtölj, artriten i händerna mer uttalad än under mitt senaste besök. Son, bekräftade han med en nick. Förväntade mig inte att se dig. Allt okej med det där datorjobbet dit. Den avfärande hänvisningen till mitt datorjobb som om jag fortfarande mekade i en källare snärare än att driva ett teknikföretag värt flera miljoner dollar satte genast mina tänder i halsen. Matthew, som satt spänt i soffan, fångade min blick med en sympatisk grimas. Middagen var en studie i välbekant dynamik. Mamma serverade min bror dubbla portioner utan att fråga medan hon frånvarande skickade disk åt mig. Pappa dominerade samtalet med lokalt skvaller och klagomål om att hans läkare då och då stannade upp för att fråga Matthew om återförsäljaren. Försäljningen ökade den här månaden, sa Matthew försiktigt. Men det har sett en del omstruktureringar. Jag visste från våra privata samtal att omstruktureringar var en eufemism för förestående uppsägningar som sannolikt skulle inkludera honom. Men våra föräldrar frågade inte vidare. Man landar alltid på fötter, sa pappa självsäkert. Naturlig talang visar sig oavsett vad. Jag väntade på en öppning, någon naturlig övergång för att presentera mina nyheter, men samtalet flöt runt mig som om jag bara vore en möbel. Till slut, när mamma började diska, placerade jag tidningen på bordet. Jag ville dela med mig av något, så jag sköt den mot mitten där omslaget syntes tydligt. Jag var med i den här månadens Tekinovator. Mamma tittade på den medan hon staplade tallrikar. Det var trevligt, älskling. Det är inte bara ett omnämnande jag tryckte på. Det är omslagsartikeln om mitt företag och vår senaste utveckling inom ekonomisk trygghet. Pappa tog upp tidningen och kissade på omslaget utan sina läsglasögon. Teknikgrejer. Han lade ner den utan att öppna den. Matthew avbröt. Lucas företag förvärvades för över 70 miljoner dollar förra året. Han revolutionerar hur banker skyddar kunddata. En kort tystnad följde snabbt, fylld av mammas nervösa skratt. Datorer har alltid varit din lilla hobby, eller hur? Det är inte en hobby, mamma. Det är ett av de snabbast växande finansiella teknikföretagen i landet. Vi har kontor i 3 länder. Pappa viftade avfärande med handen. Allt det där datorpratet. Har aldrig förstått lockelsen när man kan göra något riktigt. Riktigt. Ekade jag och kände en bekant tryck. Över bröstet. Vad exakt skulle kvalificera som verkligt för dig? Du vet, att arbeta med händerna, träffa riktiga människor, som din bror gör. Han säljer bilar till familjer, hjälper dem att fatta viktiga beslut, gör en verklig skillnad. Matthew stirrade på det table, visibelt uncomfortabel, and mi work isn't real. Creating systems that protect millions of people's financial information isn't making a difference. Mon patted me and condescendingly. Everyone contributes in their own little way, Luke. Not everyone can be out front like Matthew. So meeting in me snapped out a vire that had been stretching for decades, finale breaking under strain. And front, Matthew hasn't been out front in anything since college.
The dealership is failing. Has been on the verge of losing his job for months. Dad's face flushed with anger. Now you listen here. No, you listen. I interrupted my voice steg despite to adrenalin coursing through me. For 32 years, I ville lyssnat ta ju praise, Matthew, ville dismissing everything I ve accomplished. I ve underred your comparisons, your indifference, your complete failure to recognize anything of value in me. That's not true, Mom protested weakly. We have always been proud of both our boys. Really? Name one of my accomplishments that you celebrated. One time you put me achievements on display like Matthews trophies. One instance where you didn't take immediate eller pivot to conversation back to him. Der silens åstamning. That recovered först his expression hade ening. You have always had a chip on your shoulder. Always been jealous of your brother's natural gifts. The difference is Matthew doesn't have to boast about his successes. I låg had bitterly. His successes that Matthew hasn't been successful by your definition since his knäinjury 13 years ago. The perfect son you have been praising has been struggling for years ville I have been to van actuale succeeding. Now you're just being cruel, Mom said, tears forming. Your brother has supported us when we needed it most. When your father couldn't work full-time anymore when the medical bills piled up, Matthew stepped up. What have you contributed except occasional visits and criticism? The ironi of our kuation och så akut it oss almost physically painful. I looked at Matthew silently, kvasioning vetter to revialar arrangement. Han nodded almost imperceptibly resignation in his eyes. IV contributed approximately $350,000 over the past 8 years, I said quietly. Every monthly check you received from Matthew came from me. Every bonus that paid for dad's treatments was money I sent. The renovations to the bathroom for dad's mobility is. The car page mom's medication. All me. The stunned silence that followed was absolute. Mom's face drained of color as she looked between Matthew and me, seeking denial. That's ridiculous, that finale sputtered. Matthew's been taking care of us. Tell him, Matt. Matthew took a deep breath. It's true. Luke's been sending me money to pass along to you since he started at the dealership. I've been barely staying afloat myself. But why would you lie to us? Mom whispered, her voice small and confessed. Because you have never valued anything I've done. I exploded years of suppressed emotion finally breaking through. Because no matter what I achieved, it was never good enough compared to Matthew's mediocrity. Because I that even if I handed you a check directly, you'd find av how diminish it ville praising him for something insignificant. Inte same breath. Dad's face darkened with anger. Now you listen here, young man. We've supported you your entire life. No, you tolerated me. There is a difference. We gave you everything you needed, Mom insisted. Except what the actually needed, your attention, your recognition, your pride. I stood up, unable to remain seated with the energy coursing through me. Do you have any idea what it was like growing up as your afterthought? Having every achievement ignored ville Matthew got praised for simply existing. You're exaggerating, Dad. Dismissed. You always were too sensitive. Oh, me. When I won the state science competition, you missed it for Matthew's regular season game. When I got a full scholarship to MIT, one of the most prestigious universities in the world, you were more concerned about Matthew's knärehabilitation. When I sold my first company at 26, you were celebrating Matthew's assistant manager position at a failing car dealership. We didn't know about your company, Mom said defensively. Because you never asked. You never have any interest in my life beyond profunkte questions that you barely waited for me tough answer before a tuning to conversation back to Matthew. That's expression hardened into the dismissive look I they known me entire life. Even with all your fancy success, you will never be as good as your brother. Money doesn't make character. Son. Two savads. The same vanes that had cut me countless times through me schildhood,
Finale pushed me past me breaking point. Then tell him to pay all the bills. He sighed, me voice deadly calm. I'm not sending money anymore. Let your golden child beat all his character. Figura at out to cover dad's treatments and to mutgas and mom's heart medication. Mom gas paid. What money? We never received a single dollar from you directly. It all came from Matthew. Has Van been supporting us? Are you seriously? I stopped incredulous at her ability to maintain the fiction even now. Matthew, tell them exactly how much money you actually given them versus what you provided. Matthew looked miserable, but spoke firmly. Everything you given you since dad's first surgery has come from Luke. The monthly checks, the extra for emergencies, all of it. The dealership has been struggling for years. I've barely been able to support myself, let alone you. But the bonus you mentioned, your promotion, mom stammered. There were no bonus, no promotion. I've been at risk of losing my job for the past year. I've been in and out of rehab for drinking. The only reason I've appeared successful is because of Luke. The silence that followed was deafening. That started at Matthew as saying as stranger ville moms ejes filled vid tears of confusion and betrayal. Why would you let have us all these years? That finale asked. But I was looking at Matthew, not me. Still directing his questions to his preferred son. Because it was easier than admitting it failed to live up to your impossible expectations. Matthew answered his voice strained but steady. Because Luke offered away for me toasted be the son you wanted me to be, even though we couldn't do it on my own. And why would you heed your support? Mom asked me, finally acknowledging me rule. Because nothing he ever did was good enough for you, he replied simply. Because ik knew that even if vi handlade checks personali, gjorde find av ta kredit Matthew for it or diminish its importance. Because he was tired of begging for recognition that should have been freely given. That stroke led to his fate. Arthritis making the movement painful. So this whole visit is just through your success in our face, to punish us because you think we weren't attentive enough to your childhood accomplishments. So it's like the tantrum of someone who has money but no maturity. His dis misal, so familiar, so predictable, were over me differently this time. Instead of pain, he felt something close take pity. He would never see me, never truly acknowledge me what, because doing so would require recognizing how profoundly he had failed as a father. This visit was a mistake, I said quietly. I actually told you that maybe just once you might be proud of what I accomplished, that you might finally see me. We were always saying you, Mom protested weakly. No, you were saying what you wanted to see. A lesser version of Matthew. A backup plan. Never me. I picked up the magazine in me jacket. I am doing financing this family's televisions. The money stops now. Matthew stood as well. Luke, wait. I expected him to treat how moderate to smooth things over as I often had during family conflicts. Instead, he surprised me. They need to hear this, beside firmly. All of it. They need to understand what they were doing to both of us. And too near to our parents. Luke is right. You've been living in a fantasy where I am still to star athlete with endless potential, and is used to computer nedve och kulente team. But the reality is a success that beyond anything he ever achieved ville Eve been barely holding me life together. That's face rained. You're talking his side now after everything we were doing for you. It's not about this, Matthew replied. It's about truth. And the truth is, you were dominated but your sons with your favoritism. You set me up for failure by making me believe I didn't have to work for anything that my natural talent would carry me through life. And you hurt Luke by making him feel nothing he did would ever be enough. Man began sobbing in earnest while that sank back into his shire. To been seemingly knocked from his sails. I walked to the door, pausing with me hand on the knob. I'm not doing this to punish you. I'm doing it because continuing this arrangement is destroying all of us. It's perpetuating a lead that needs 2 and if any of us are going to heal. Vet that,
I valkedvat into to warm spring evening, leaving behind a house that had never truly felt like home and to parents who had never fully seen me. Matthew followed me to my car. What happens now? He asked quietly. I don't know, I admitted. But I can't keep living like this, and neither can you. He nodded, understanding, passing between us, to survivors of the same dysfunctional system, finally acknowledging to Damageduna. I eller kolju tomorov, he promiserade. As I drove away, I felt a strange mixture of grief and liberation. Something fundamental had broken tonight, but perhaps something new could now begin to grow in its place. To vex following me confrontation with my parents, passerade I nabblor av emotional extremis. I returnerade to San Francisco and immerserade myself in work, extending office till kollegus began ekhaning concerned glans. By day I functioned with mechanical precision, but nights brought waves of doubt, anger, and occasionally crossing guilt. Had I been too harsh? Had decades of resentment caused me to exaggerate their failings? These questions haunted me at 3:00 into morning as I stared at me sailing, replying to confrontation and second-guessing my decision to cut financial ties. Matthew kallade regularly, providing updates on the deteriorating situation at home. Dad's pride prevented him from acknowledging their financial predicament, while man vakasilated between tearful for messages, begging me to reconsider, and angry accusations about me abandonment of family obligations. They are indenial, Matthew repeated during our third week of separation. Dad keeps saying they will manage on their own, but they will already miss their motgave payment. Mums rat honing her heart medication to make I telast longer. The news twisted my stomach with guilt, but I held firm. They need to understand the reality of their situation without me as a safety net. And if that reality includes losing their home or dad skipping treatments, I had no easy answer. Breaking free from our dysfunctional pattern didn't I wanted my parents to suffer. After much deliberation, I established a small emergency fund that Matty queer access for critical medical needs. Only with the strict. Understanding that my involvement remained anonymous. This isn't sustainable. Matthew acknowledged. But it boys us time to figure out next steps. A month after the confrontation, I finally admitted to myself that I needed professional help processing the emotional aftermath. I resumed seconds vid DR Marshall, WHO providerar crucial objektiva perspektiver. Family systems resistance, we explained during our first renovation. Your parents are experiencing not just financial strain, but an identity crisis. Their narrative about WHO they are as parents and WHO their sons has been forcibly rewritten. So I should feel sorry for them, I asked bitterly. No, but understanding the magnitude of disruption might help you navigate what comes next. You will shattered their perception of reality, a necessary step toward potential healing, but traumatic nonetheless. The therapy sessions provider a structured space to examine my own contribution to our family dysfunction. Yes, my parents had established a damaging pattern of favoritism, but he had perpetuated it through my secretive financial arrangement. Rather than confronting this 2 years earlier, I de husen up that allowed me to simultaneously support and punish them, a reflection of my own unresolved anger and lingering need for validation. 6 months of no direct contact with my parents stretched into 8. Matthew reported that they had downsized to a smaller apartment with dad taking a part-time consulting position despite his health limitations. Pride continued to prevent him from reaching out directly, tog mom occasionally asked Matthew ruined about questions about my well-being. Men ville, I focused intensely on my own healing process. I diversified my life beyond work, joining a rock climbing gym and a local photography club activities I always been interested in, but had never prioritized. I began dating again, cautiously, exploring connections with people who had no knowledge of my family baggage. As the 1-year anniversary of our confrontation approached, an unexpected call from Matty disrupted my carefully reconstructed routine. I am in rehab, he said without preamble. 30 days in patient, I hit bottom. Look,
Lost me jobb, vraped mig truck aro en dag 3. Nobody hot except me pride. But ite åste veik kolli nededed. Mig chest tightened vid concern. Why didn't you call me sooner? Part of recovery is doing it for yourself, not leaning on others to save you. That's been me pattern too long. His voice sounded different, steadier, more self-aware. But I'm calling now because I don't like to see you when you get out. There are things we need to talk about face to face. 3 veckor later, I flev till Boston and drove till rehabilitationscenter, as er in a compound of brick buildings surrounded by expansive lawns. Matthew looked simultaneously older and healthier than I ever seen him, tina vitt kläder ejes and deliberate movements that suggested on your mindfulness. Vi valkert till grunds, initially hanging av kvad uppdates about our lives. Gradually, the conversation skiftet to deeper territory. I've been doing family systems work here, they explained, understanding our parents both of US, but also how we perpetuate damaging patterns. I've been doing similar work in therapy, I admitted. I overview an apologue, Matthew sighed, stopping to face me directly. I knevande treated you grooving up. I saw it happening and I did nothing. Vosha, I accepted the benefits of their favoritism without questioning the cost to you. His directness surprised me. You were a kid too, Matthew. It wasn't your responsibility to correct our parents' behavior. Maybe not when we were children, but as adults, I happily played along with your financial arrangement because it gave me their approval without requiring actual achievement. You said you, look, that's on me, not them. His accountability was unexpected and oddly moving. For the first time, I felt truly to be a family member. My experience validated without defensiveness or deflection. I participated in that dynamic, too. I acknowledged I could have been honest with them years ago. Instead, I chose up that let me feel superior while still seeking their approval from a safe distance. This mutual recognition marked a turning point in our relationship. We spent the next 2 days engaged in honest conversations about our shared past and the possibility of a healthier future. Matthew was particularly insistent that our parents needed to be a part of this healing process. They were struggling, look, not just financially, but with their entire identity. That's health is vosha and mom seems lost. They made terrible mistakes as parents, but they are still our parents. I'm not ready to let them back into my life, I said firmly. I'm not asking you to pretend nothing happened. I'm suggesting that maybe with proper boundaries and professional support, we could begin a conversation about building something new. I returned to San Francisco with a promise to consider his suggestion. 2 months later, after extensive preparation with their marshal, I agreed to a carefully structured family meeting with a trained therapist present. The session would take place on neutral territory, a clinical office in Boston with clear boundaries and a professional mediator. The meeting was as difficult as I anticipated. That entered defensively, his posture rigid despite the physical pain evident in his movements. Mamma parade smaller som ehov. Her confident maternal de med anor placerad by nervos uncerta into. The family therapist, der tien, established grundrules immediately. No interrupting, no dismissing others' experiences, no absolutes like always or never. Each person would have an uninterrupted time to express their perspective. When my turn came, I spoke from prepared notice to ensure I covered everything essential without being derailed by emotion. For most of my life, I felt invisible in our family. My achievements were ignored or minimized, while Matthew received praise for minimal effort. This created a deep wound that I carried into adulthood, a persistent belief that nothing I do will ever be enough. My financial support over the years was simultaneously an act of familial duty and of a tick prove me what will protecting myself from your dismissal. I recognize now that this arrangement was unhealthy for everyone involved. Mon vibe tears silently ville that started at the floor, his jaw clenched. When they spoke, their responses revealed how differently we had experienced the same family history.
Vi never meant to make you feel as important. Mom insisted. Matthew needed more attention because sports were his only strength ville you excelled at everything naturally. Vi tog ju var finon joran. That's response was more difficult to hear. Parents aren't perfect. Look. We did our best with what we knew at the time. If you choose to focus on perceived slides from 20 years ago rather than moving forward, that's your choice. His half-hearted acknowledgement fell for hot of the accountability they had paid for. There, Tian intervened, guiding him to respond to the specific experiences in a short rather than generalizing or deflecting. That tried again with minimal improvement. I am sorry you felt overlooked. Det wasn't our intention. The familiar pattern of minimizing my experience and centering their intentions rather than impacts treated ned to the rejält en tidigare process. Matthew surprisingly stepped in. Dad, Mom, this isn't about intentions. Look isn't describing of feeling or perception. It's describing actual events that happened. I was there. I saw them differently you treated us. Saying, vi är sorry you felt that way. Isn't he acknowledging what actually occurred? His advocacy så different from the conflict avoidant bruter i det grovna vid skiftet som meeting inte rum. Man broke down completely, admitting truktears that she had always struggled to connect with me, finding my intelligence intimidating. And Matthews straightforward personality more accessible. That remained more resistant, acknowledging specific incidents when pressed, but maintaining that all parents have favorites som teams, and we were making too big a deal of normal family dynamics. By the end of the 3-hour session, we had made minimal progress toward genuine reconciliation. There Tien suggested a series of additional family sessions, but he left feeling that while my parents might eventually acknowledge certain behaviors, they might never truly understand the depth of their impact. Healing doesn't require their full understanding. There, Marshall reminded me when he repeated back, you can establish a new relationship with appropriate boundaries whether or not they ever completely recognize the past harm. Over the next year, I maintained limited structured contact with my parents, monthly phone calls with clear time limits and occasional supervised family sessions when I visited Boston. I established firm boundaries about what everyone would discuss, and he made it clear that any financial support would be provided directly by me with explicit acknowledgement of its source. The relationship remained strained, particularly with Dad, who never fully abandoned his defensive posture. Mom made more genuine efforts, occasionally sending articles about technology with new to saying she was trying to understand me all better. These small gestures, while imperfect, represented more interest than she'd have in me first 30 years combined. The most profound healing occurred between Matthew and me as I maintained his sobriety and rebuilt his life, eventually finding work as a substansabuscounselor. We developed a friendship that had never been possible under our parents' influence. The competitive dynamic that had defined our childhood dissolved, replaced by mutual respect and genuine support. 2 years after the confrontation, my personal and professional lives had transformed. My company continued to expand globally, and I had begun a promising relationship with Elise, a marine biologist views a straightforward nature and emotional intelligence providera he alltid kontrast to my family's dysfunktion. Most importantly, I had stopped measuring me vart through external validation, particularly my parents' approval. Matthew and I started a foundation providing scholarships and mentoring for overlooked students with technical aptitude kids like I had been views talent studente fit conventional definitions of success. Bina mer IT after MRS vi taker, till librarian VO had först recognized my potential when my family couldn't see IT. During our foundation event in Boston, Matthew surprised me by addressing the audience. My bror and I grew up in the same house, but had vastly different childhoods. He began, I oss celebrated for natural talents that eventually fathered, ville he oss overlooked despite extraordinary abilities that have hanged to old. Our stories are a reminder that potential comes in many forms, and sometimes the kvietest kids in the room have the loudest impact on the future.
His words spoken publicly providerar validation that all 1000 years of therapy hadn't they fully archived. Ite åsnte ebent being declared better than me bruter. Ite åsebent finale being sin klele vitegt comparison or kvalifikation. That night as we shared dinner after the event, Matthew asked, "Do you think you will ever fully forgive them?" I considered to kuation karfulle. I'm not sure forgiveness is the right framework. If we accepted VHD or ant limitations of what our relationship can be. If I stopped expecting them to become different people or give me what they're not capable of giving. That sounds like forgiveness tell me, the observed. Perhaps I was right. To anger that had föranlett me för decades had gradually transformed into something more complex. A melancholy acceptance of imperfect parents and to understanding that I could build a fulfilling life without their validation. The funny thing is, I admitted letting go of needing their approval finally allowed me to see them as people, not just parents who failed me. They flawed humans who did their best with the emotional tools they had, with schwerente mani. Matthew nodded. Liberation through lowered expectations. We låg had together a genuine healing son that would have been impossible in the shadow of our old family dynamic. 2 years after the confrontation that hanged. Everything, my life bears little resemblance to the carefully constructed facade I maintained for so long. I built a reality based on authenticity rather than approval, seeking a shift that has transformed every aspect of my existence. Professionally, my company continues to thrive now with a focus on democratizing financial security tools for underserved communities. The expertise is something deeper than my ego. It provides tangible evidence that overlooked potential when finally recognized can change countless lives. Personally, my relationship with Elise has evolved into a partnership based on mutual respect and understanding. Unlike previous relationships dominated by my secretiveness about family, Elise knows my full history and has witnessed my ongoing journey toward healing. Her straightforward nature helps ground me when old patterns of thinking try out into the surface. My contact with my parents remains limited, but is no longer defined by resentment or hidden agendas. We speak monthly with conversations that acknowledge our complicated history without constantly revisiting it. Dad still struggles with fully recognizing his role in our family dysfunction, occasionally lapsing into defensive justifications when difficult topics arise. Mom has made more significant progress recently, sending me a letter that contained perhaps the most honest acknowledgement she's ever offered. I didn't know and too bad the mother you needed, she wrote. Your intelligens intimidated me, and I gravitated toward what was familiar and comfortable Matthews well of sports and simple arguments I could understand. It wasn't fair to you, and I'm truly sorry for the pain that caused these words. Ville arriving decades late, providera med sura of PC hadn't realiserat I still sugt. Not because they hung it to past, but because they confirmed I hadn't imaginerat it. The most profound transformation has occurred in my relationship with Matthew. After completing his rehabilitation program, he discovered a genuine calling as a substance abuse counselor, using his experiences to help others navigate their recovery journeys. His natural charisma, once channeled into sports and social status, now serves a deeper purpose in connecting with clients who respond to his authenticity. Vi speak weekly and collaborerar regularly on the Talker Foundation, which has now provided technical education opportunities to over 100 students from disadvantaged backgrounds. Working alongside me brother as equals rather than competitors has led once it would remain forever of. Last month, Matthew reached his 1-year sobriety milestone. I flew to Boston to attend his celebration meeting, watching with profound pride as I received his ship and spoke honestly about his journey. The acknowledged and our parents' expectations had shaped his self-destructive patterns and breaking free from those expectations had been essential to his recovery. I spent 30 years trying to be the person they thought I should be, he told the group. Turns that I'm much better at being the person I actually am. The wisdom in his words resonated deeply with my own experience. For decades,
I had defined myself in opposition tak der dismissal, akgivning partle tak prova dem vrong, arranging med financial support tav maintain control ville seeking validation. Every action, vetta conforming act their expectations or rebelling against them, had still been about them. True freedom came only when he began making shoes based on me on valet rather than in reaktion to tashes. To parenti neder o ostente going to have suddenly a marry from either of them. I had taken learn take parent myself take provida to recognition and validation I had always sought externale. This process of self-paring has been among the most challenging and rewarding aspects of me healing journey. I vil learne to celebrate me an aktivements vitert waiting for external validation. I vil practice speaking to myself with the skinnes and encouragement I vil offera skejer in me rather than to harsh internal criticism I det internalisered from years of feeling inadequate. The foundation method and I established has become an unexpected source of healing for both of us. Working with young people who remind me of my younger self has allowed me to channel my experiences into submitting constructive rather than remaining trapped in resentment. Seeing these students receive the recognition and support I lack has been profoundly therapeutic. During our recent foundation event, our SOE 16-year-old girl approached me after my presentation. My parents think computers are a waste of time, she confided. They want me to focus on real subjects that will give me a normal job. Her words could have come directly from me on adolescent experience. Instead of simply offering encouragement, I shared a portion of my story with her. People who don't understand your passion may never fully see its value. I told her, but that doesn't diminish what you're creating or who you're becoming. The validation you're seeking might not come from the sources you expect, but the promise it will come. The next day, I autoriserar specialskolarship for her and arranged mentorship with one of our partner companies. Her pat may mirror min ensam bajs, but perhaps with the support our foundation provides, she won't have too wide decades for recognition of her gifts. This experience crystalliserar an insight that has become central to me healing. We cannot change our past, but we can transform them it shapes our future. The pain of being overlooked as a child will always be part of my story, but it no longer defines my present or determines my shoes. My parents' inability to see me what was never about me actual value. It reflected their limitations, not Mina. This understanding has freed me from the exhausting cycle of seeking validation from people constitutionally incapable of providing it. I vil lerne that recognition matters for less than self-belief and external validation pales in comparison to living authentically. As I reflect on this journey from invisible son to self-actualized adult, I recognize that true healing wasn't about confrontation or even receiving long over the acknowledgement. It was about reclaiming the narrative of my own life, stepping out of the shadows of comparison and into the light of self-acceptance. If you ever felt overlooked or undervalued by the people who should have been your greatest supporters, know that your what isn't determined by their ability to see it. The validation you seek may never come from the sources you expect, but that doesn't mean you don't deserve it or want to find it elsewhere. Have you experienced something similar in your own family? Share your story in the comments below. And if this resonated with you, please like, subscribe, and share this video with someone who might need to hear that they are enough exactly as they are. Thank you for listening to my story, and remember, sometimes the greatest act of self-care is learning to be the person who finally says your own word.